jag vet inte. Snart. Oh, vi ser fan det. Nej, det där är inte jag vet inte. Det är typ bakom där, vänta lite. Zoomar in lite på det. Kan back, skjuter ni där? Oh, kapp aktiv. Ah, ja. Vart? Där tror jag att det är. Nej, det är bakom där. Det är inte jag. Det är 2 kilometer. Ja. Nu har vi såg att du bort dit. Där borta. Ja. Det är 600 meter kvar. Där borta. Är det till Lohen nu då? Oh. Kapp aktiv. Kör back. Flip då. Zoom igen. Noah, hej.